Första dagen. Ankarudden på Torö. Nu är det dags att dra iväg. Det är veckan innan midsommar och vi ska paddla längs nästan hela Stockholms skärgård. Och lika viktigt som paddlingen är såklart maten. Jag ska börja skära lax först. Sen ska jag börja skära grönsaker. Chili, låtlök. Lax först. Har du kniv? Ja. Så, och sen bara... Sen skär, då skär jag alla i precis. 3 bitar. Nej, inte så stor. Lite. Mycket mindre. Typ. Mycket mindre, så. Knappt hälften. Så. Ja, ännu mindre än det där. Ja, sådär ja. Ja, precis. Så. Bra Jörgen. Nej, jag måste leta efter... Vad heter det? Du har skorna roligt, är det paddle-style? Lättare att ta av och på. Vad är klibbris för något? Laurais. Thailändska lauris. Det är lite så här sticky rice. Sticker där kan man äta med handen. Ja. Och det håller sig mycket bättre, eller hur? Än vanligt ris. Ja. Du säger lau, det kommer liksom ifrån landet lau. Vi fann det där i min hemby. Lödlöv. Koriander. Receptet kommer här uppe i högra hörnet snart. Nej, det gör det inte. Mynta, koriander, chili, lite olika kryddor. Det är väldigt gott. Och lime. Kyckling. Nej, jag kan inte ha kycklingbuljong. Det är ju Jörgen som ska ha. Kycklingbuljong? Ja. Oj då. Ja, men det vart så lite. Nej, Låtsas det är att ingen det är fara. sant. Alltså det är lugnt, Sara. Du kan ha på mer. Jag är inte så jävla knusslig. Jörgen Alltså, är vegetarian. Han råkade få i sig vegetarian. kycklingbuljong nu. Och så ligger det lax i botten där. Och sen är det, vad är det där? Ris. Oxtunga. Stekt klibbris som man mortlar. Så. Det har du gjort hemma. Nej, faktiskt. Man kan köpa sånt där. Man kan göra det hemma. Men här är kungsgelott, här är thailändska. Jag får mig, jag har sett dig göra det en gång. Jo. Ja, men vi brukar göra det ibland. Men man kan köpa påsar liksom färdiggjort. För det är ett jävla mortlande när man ska med påsk. Okej, fiskart. 1, 2. Så. Hur många lime ska vi ha då? 2. Det är bra att vi har i ordentligt. Man ska smaka av. Annars vet inte du hur den smakar. Så, tack ska du ha. Kan du fiska den där också? Ser du hur den ser ut? Jättegott. Fantastiskt. Oj, oj. Alla får varsin ris. Varsågod. Oj, det är mer kajak där. Hur käkar man då? Ta lite. Gott. Från Järflotta där vi pausar paddlar vi över till Nottarö, till Svärdsudden. Man får vara lite försiktig här när man går över för att det är väldigt mycket stora fartyg. Svärdsudden är vår första övernattning.
Nästa dag blåser det lite mer. Vi paddlar bort till Stora Björn. En kort etapp. Men vi ska paddla nästan hela Stockholms skärgård så vi stressar inte. Det här är Ännu mycket finare. Oj. Oj, vad är det här? En jättegryta. Kolla. Här är en till. Vad jävlar. Ja, det är det jag säger. Den här ön den innehåller mycket hemligheter. Det är coolt. Ja. Vi funderade lite på om vi skulle paddla på utsidan av Utö. Men det blir stökigt där när det blåser och de hade sagt att det skulle vara ungefär 8-10 sekundmeter. Och 8-10 sekundmeter det är på gränsen när det är så pass exponerat som det är på utsidan av Utö. Där vågorna studsar också mot klipporna. Nu blev det inte så blåsigt men det kunde ju lika gärna ha blivit tvärtom. Vad bra är vi till att få vatten. Skönt att det är just. Ännu ett läger. Ja. Vi sticker ifrån Kastön och siktar på Sandhamn och midsommarfirande. Mot Sandhamn. Juhu! Fest, fest! Min kajak och Saras, de har skädda som man styr genom att kanta kajaken. Det är därför som det lutar lite hit och dit i bilderna. Vi lämnar festandet i Sandhamn och paddlar en lång etapp mot Stora Nassa. Jag tror det bara pärlar av liksom. Vi ska över till först Björkskär och Lilla Nassa och sen ska vi till Stora Nassa idag. Vi har åkt 1,2 mil lite drygt sen
sen vi stack från Sandhamn. Vi såg massor med sälar också. Jaha, men jag smaskar på det på mackan bara, så käkar jag så. Ja, det var inte han. Åh, kan du hämta min såsen? Det är chili där. Den? Tack, ja. Är det något mer du ska ha? Nej, tack. Det är första gången, det här är dag 6 och vi är första gången vi använder gasköket faktiskt. Ja, precis. Det var sant. Det ligger en död säl här. Va? Det ligger en död säl här. Oj då. Var är vi, Sara? Jag vet inte. Jag vet inte. Stora Nassa heter det ju. När det gäller eldning så är det viktigt att inte elda direkt på klippan. Så vi bygger alltid upp med en massa stenar i flera lager under elden. Så att inte klippan spricker. Hur mycket vatten vill du ha då, Sara? Och sen efteråt så tar vi bort alla spår. Ja, en stor, okej. Den ligger i där. Allting, jag lägger alltid tillbaks dem där. Vilodag idag. Vilodag och inte palla. Nu kommer ni. Jävlar vad duktigt. Inte rätt att komma ner. Dags att sticka från Stora Nassa. Det är en vilodag här, så vi har varit där i 2 dagar. Från Stora Nassa följer vi stråk av öar via Utfredel och ut till Lygna. Vi ser inte en enda båt här ute. Lygna, längst ut på Lygna, Kläpparna, väldigt fint här. Humlor finns det här. Humlor, massa blommor. Kolla, vad är det här? Är det Fiat med grej? Nej. De ser jättefina ut, jag såg just den här. Hej, Vidivi. Jättemycket lök. Ja, jättemycket. Väderlekstjänsten har spott 12 sekundmeter här ute vid Kläpparna, så vi gick och bar stora stenar till tältet i säkert en halvtimme.
Man är lite sårbar när man paddlar så här långt ute. Där är knappast 12 sekundmeter. Men det är viktigt att förstå att när vädret är svårt att förutspå, som det verkar vara när vi är här ute, så kan det slå åt alla håll. Det kan lika gärna blåsa mer än 12. 8-10 sekundmeter klarar man som kajak så här långt ut, men inte så mycket mer. Då börjar det bli jobbigt. Från Lygna och Röder är det en rätt lång överfart till Norrpada och Rödlöga. Det är lite sådär geggigare. Ser du det? Mm. Titta vilken dekadans här. Den röker. Jag har inte tänd. Den ligger i båten. I facket där i båten. Joggen, har du den här? Va? Särskilt kul? Ja. Har du typ om till den? Nu är vi ute på Mellgrund, mitt i Skrakfjärden. Vi har åkt från Röder på väg till Gillöga. Nej, Rödlöga. Det är väl dit bort vi ska. Den där udden då måste det vara. Ska vi se, österut. Ja, det är där i så fall vi ska. Ska vi... Om vi ska norr om. Okej, var är vi nu då? Nu är vi ju vid den, Karskär. Jag tror det kanske går att dra med den där saken. Så började om där. Oj, vad härligt den flyger. Fan, så här rakt upp med vingarna, den yogar i luften. Ja. Nej, det gjorde inte. Hur fan, har du bevis på att det var mina myggor jag tog in? Det kan ju lika gärna varit du. De här beskyllningarna är så helt absurda. Det går inte att försvara sig mot dem. Det är inte lika svårt att packa nu, va? Nej. Vi sticker iväg ifrån Norrpada, genom Söderarms skärgård och så upp mot Fejan. En rolig näsa också. Den här, det var den som stilla vatten. Titta. Oj. Vi sover sista natten på Trollskär och sen blåser det upp dagen efter. Av någon anledning så är det ofta jobbig sjö på just Tjockefjärden. Det är bra att ligga nära varandra när det är såna här förhållanden, så att man kan hjälpas åt om någon skulle välta. Det här är en bra riktning. Under de här 11 dagarna så har vi paddlat ungefär 23 mil. Och det kändes som en bra tripp på det sättet också, att vi inte hetsade utan vi tog det lugnt. En väldigt, väldigt fin tripp. Här går vi nu. Hemma i gräddan. Hela gänget. Äter pizzamat.
Pizza. Kebabsallad eller vad fan det heter. Kebabsallad. Kebabsallad. Räksallad var det faktiskt. Den var sådär. En konstig, sån här Pizza. konstig ost. Konstig ost. Och grönt ägg. Gröna ägg. Jörgen är lite sjåpig. Jag ramlade inte på kanten. Jag var plutt. Ja,